Hej alla barn. Idag har vi en frivillig gäst här idag. Han bad så snällt om att få vara med. Jag ska visa han lite i rutan här nu. Han älskar det här verkligen. Han vill inte alls härifrån. Så han ville bara säga hej. Jag vinkar också. Hej hej. Så, nu får du gå iväg. Det är en vacker dag, kanske ni får veta vad han heter också. Men det tänker jag inte spoila nu. Men det är om det, vi kör igång. Rörelse med konstant acceleration här, va? Det fiffiga med just konstant acceleration är att det finns massa fiffiga formler för det. Det är väldigt lätt att räkna på så länge vi vet att accelerationen är konstant. Och som vi har sett innan, när vi har konstant acceleration kan vi visa det i en vt-graf så här, va? Vi har en viss starthastighet här, v0. Så har vi vår v inom meter per sekund. Och så har vi vår t-axel här. Så kan vi illustrera det så där. Så om det är en rät linje här så är accelerationen konstant. För att hastighetsförändringen är samma hela tiden. Det vill säga lutningen på den här hastigheten. Vi ökar med lika mycket hela tiden. Konstant hastighetsförändring. Samma förändring på hastigheten. Och förändring på hastighet är det vi kallar acceleration. Sedan tidigare har vi också lärt oss att arean under den här vt-grafen ner till t-axeln här, det är det vi kallar skillnad i sträcka. Så att man behöver inte bara ha ett ST-diagram för att illustrera sträcka, utan har vi en vt-graf i ett vt-diagram så kan vi också få skillnaden i sträcka. Och skillnaden i sträcka kommer vara arean för hela den här biten nu. Arean för allt under här. Och som det är fiffigt nu, eftersom det är konstant acceleration, så får vi ganska enkla figurer här. Vi börjar med tiden 0 och så slutar vi med tiden t. Så basen på den här rektangeln är ju t. Här nere har vi hastigheten 0. Så därifrån upp till starthastigheten, där måste det vara v0 lång. V0. Och här är slutet, hela vägen hit bort. Här har vi vårt sluthastighet. Det vi kallar v1. Så längden av den här, det är det vi kallar delta v. Som är v1 minus v0. Nu har vi ju höjden på den här triangeln. Och vi har också basen på den triangeln. För den är ju t. Vi har basen på den här rektangeln. Och höjden på rektangeln. Nu har vi alltid behövt veta för att kunna räkna arean på detta. Alltså måste skillnaden i sträcka, som är den här arean, vara den här rektangeln som är v0t. Kan vi skriva det? Area av rektangel. Plus den här som vi har basen gånger höjden, eller höjden gånger basen genom 2. Höjden i detta fallet är ju delta v. Basen är ju t. Och vi delar med 2 eftersom det är en triangel då. Här har vi sträckformen. Och den här kan vi faktiskt skriva på ett annat sätt också. Vi kan uttrycka den i term av acceleration. Och det här är käckt nu. Eftersom accelerationen är konstant så kan all acceleration beskrivas som en medelacceleration. För delta v genom delta t. Och i vårt fall så är ju delta t bara t eftersom vi börjar på tiden 0 och går ut i tiden t. Den kan vi kalla delta v genom t. Och det är för att momentanaccelerationen i just den punkten, det är ju samma som medelaccelerationen i det här intervallet. Eftersom accelerationen är konstant hela tiden så är lutningen samma överallt. Därför kan man använda den här för all typ av acceleration, så länge accelerationen är konstant. Då kommer vi göra så att vi multiplicerar med t på båda sidor. Så då får vi att at är lika med delta v. Den här. Det betyder att det här delta v här uppe i vår sträckformel här kan vi byta ut mot at. För at är samma sak som delta v, så istället för delta v så kan vi skriva at. Därför kan vi skriva skillnaden i sträcka som v0t. Plus istället för delta v så kan vi skriva at, för det är samma. Så har vi at. Och så hade vi kvar vårt gånger t här. Delat i 2. Och när man skriver t gånger t så brukar man skriva det som t kvadrat.
Så här får vi V0t plus AT kvadrat halva. Och det här är vår sträckformel. Det här är skillnaden i sträcka när axationen är konstant. Finns också en annan checkformel vi kan använda. Och den formeln ser ut så här. Den säger att 2a dubbla axationen gånger skillnaden i sträcka är lika med sluthastigheten i kvadrat minus starthastigheten i kvadrat. Och den här tänkte jag att vi skulle försöka härleda nu då. Se vad som händer med den här. Och ett sätt att göra det på är att använda algebra helt enkelt. Jag kommer ta mig från den här formen nu, som vi har här uttryckt, och försöka visa att den här också stämmer. Fördelen med den här formen är att dels så inkluderar den starthastighet på ett annat sätt än vad vi är vana vid. Sluthastighet menar jag. Om vi tittar här. Här har vi sluthastigheten där. Och det har vi inte i den. Men också att den inte har med tiden här. Och vi behöver inte veta någonting om tiden för att kunna använda den här formen. Det är därför den är check. Så vi ska försöka visa att den stämmer här då. Så vi visar det under här. Och då utgår vi från något vi redan vet, och det är den här. Jag ska ta den nu för att det blir lite enklare att börja med den. Och då vet vi att delta S är lika med V0T plus delta VT genom 2. Sen vet vi också här att delta V är ju lika med AT. Delta V är samma sak som AT eftersom axationen är konstant. Så istället för delta V så ska vi skriva AT. Så då får vi här... Nej, vi skriver upp den först istället. Det blir så krångligt att byta. Jag ska visa den här uppe. Så slipper jag byta papper varje gång. Här har vi nu delta V. Men det vi vill göra egentligen är att vi vill byta ut det som har med tiden att göra här. Vi vill inte ha med tiden i vår formel. Vi vill försöka få bort den på något sätt. Och då är det mycket checkare att ha... Försöka få bort de här tiderna här. Så vad jag först ska göra är att jag multiplicerar med 2. Jag får 2 delta S. Det är lika med 2 V0T plus delta VT. Då kan vi skriva sådana här vackra ekvivalenspilar här också. Så har vi 2S för att jag multiplicerar med 2 på båda sidor. Nu kommer vi bryta ut T ur detta. Så då får vi 2 delta S är lika med T. 2 V0 plus delta V. Och vi vet ju att delta V, det är ju sluthastighet minus starthastighet. För varje gång vi ser delta så betyder det slut minus start. Så här har vi 2 delta S är lika med T. 2 V0 plus V1 minus V0. Så där. För att det är sluthastighet minus starthastighet. Om vi har 2 V0 här och tar bort en V0, då har vi bara en V0 kvar. Så får vi 2 delta S är lika med T. V0 plus V1. Men det är ju den här tiden inte vi vill ha i formen. För vi vet ju lite facit här uppe kan man tänka. Vi vet att vi ska försöka komma hit någonstans. Och då måste vi på något sätt få bort den här tiden här. Nu tänkte jag så att då multiplicerar vi med axationen på båda sidor. Så vi tar gånger a på vänstersidan och gånger a på högersidan. Och då skriver jag a ett emellan här. För att då ser det likadant ut som den formen. Och då måste vi multiplicera den här med a också. Får vi den at. Och så får vi v0 plus v1. För då har vi multiplicerat med a på båda sidor. Och at här, det är ju samma sak som delta v. För det har vi sett sen innan. Och det gäller ju när axationen är konstant. Så då får vi 2a delta s. Det är lika med delta v. V0 plus v1. Och delta v. Det är ju samma sak som v1 minus v0. Så får vi 2a delta s. Nu har jag glömt, nu har jag glömt att skriva de här pilarna till den. Dåligt av mig, va? Ska vi se här. Vi ser att det är samma ekvation i varje led här. 2 delta S är lika med V1 minus V0. Och här har vi V0 plus V1. Och nu kan man använda konjugatregeln på detta. Vi vet att det här måste vara V1 i kvadrat
minus v0 i kvadrat. Det kan man se när man multiplicerar in dem också. Man kan också tänka konjugatregeln, vilket jag gör. Så här får vi v1 i kvadrat minus v0 i kvadrat. Och då är vi klara. Vilket skulle visas. Här har vi den formen. Så nu har vi två formler för att räkna med konstant acceleration. Vi har dels den och så har vi den. Och den här är lika med delta s och den här är lika med 2 gånger accelerationen och så delta s. Mm, här har vi inte med någon tid, vilket ibland är väldigt käckt, för det är inte alltid man vet hur lång tid saker tar. Men man kanske vet accelerationen eller så. Man har en starthastighet och en sluthastighet. Och så vet man hur långt någonting sker på. Så kan man räkna ut accelerationen också. Och det gäller om accelerationen är konstant. Det finns många olika tillämpningsområden på det här. Och när man ska använda den och när man ska använda den. Det kommer framgå i sammanhanget. Det går inte att säga nu redan från början. Utan det är någonting ni själva får ta reda på när vi löser uppgifter. Så kommer vi märka det. Tids nog med erfarenhet och med mycket träning. Så kommer det komma alldeles utmärkt.